Dogen. Ja, vad kan vi säga om det? Vad skulle du säga om det här skådespelet? Ja. Vad ska jag säga? Jag har sett det så många år. Och jag upptäckte det här 2006. Fan, det är 12 år sedan. Och här är ju strecken på iet. Som... Jag ska tala om för dig, Ditta. Jag satt inne i hundhuset och tittade på 9-11 och det här. Och så, gick, så såg jag, kom jag in på det här med Jim Trace. Och så gick jag ut och tittade. Det tog mig 5 sekunder. Fan, här också. Så lång tid tog det för mig att ta till mig detta. Så. Mm. 5 sekunder. Shit. Man är vänt rätt ovanpå. Kalmar flygplats. Era jävla idioter. Det är här också. Ja. Ja, du. Och sträcken på iet. Och så känner jag en kvinna just nu som går ner på inte Sri Lanka, vad fan heter det? Ja, totala meka. Hur bred är det här nu? Det är ungefär... Och när hon kom på det här 2011 någon gång, 2012. Jag tänkte, nej, det här kan inte förekomma i Danmark. Danmark är så snällt. Och så gick hon ut och tittade. Och fy fan. Förstår du? Ja. Men kolla, det här slutar precis ovanför huvudet på oss. Ja. Och så går det ungefär, vad skulle du uppskatta? Hur bred är den här chemtrailen? Man vet inte. Perspektivet upp i himlen. Det var vår ögon klar liksom. Men jag skulle uppskatta det. Jag skulle uppskatta det till inte så långt mycket faktiskt. Jag skulle uppskatta det till 100 meter bara. Det här bredden alltså. Utan om du kunde någonting om flygning så skulle så lite vad jag tänker på. Jag tror att den är 100 meter i bredden. Inte alls så långt på att ta tåget. Precis, det är inte alls så högt heller. Och så ska det trilla över på huvudet på oss. Jag höll på med flygcertifikat på Bromma en gång i tiden. Och så ska barnen andas in den här skiten. Utan man har blandat sortenans något så in i helvete i flygtrafiken. Så alla vill precis jävla vilja vad man ger sig in i detta. Ja, de får ju bra betalt för att fortsätta med jävelskapet. Ja, men de är hjärntvättade piloterna. Och är det barium och aluminium och strontium och gud vet vad med där inne som ska inte komma in i luftvägarna.